mitt huvud surrar av toner. Säg vad kan ha hänt. Och kroppen dunkar av rytmer som jag aldrig känt. Det svänger runt och det gungar. Så jag blir konfys. Omkring mig allting blir upp och ner. Vad är allt detta för nys? Jag gick till doktorn och skildrade vad som hänt så här. Jag är en stillsam figur som är ens varit kär. Men jag är nu som en köttbit på en glödigt grill. Jag visslar jämst och takten på allt och jag kan inte vara still. Jag sa jag kanske får tispan eller kanske fnapp. Men farbror doktorn tog prover och sen sa han att det här är bara en envis, ganska snäll asyl. Jag skriver ut ett lätt recept så håller den sig nog still. Jag gick till pillerkontoret, visade min lapp. Men apotekaren han log och gav min kind en klapp. Tyvärr så säljer vi inte alls någonting sånt här. Gå bort till nästa hus och försök, där finns en skitaffär. Med möda läste jag det som doktorn skrivit ner. Att jag fått jassen i blodet och behövde mer. Det var så enkelt, men doktorn hade träffat rätt. Då blev jag arg för det han fått, för något som var så lätt. Den medicinskivaffären gav mig var perfekt. Jag fick min jazzhunger stillad och min smittörst släkt. Istället åkte jag på en ny och praktfull nit. Jag intog av en ny basil, blev kär i en expedit. Mitt huvud surrar av toner som är himmelsänd. Och kroppen dunkar av rytmer som jag aldrig känt. Jag blir så frisk av basiller om det är så här. Den bästa sjukan är nog ändå det där att plötsligt bli kär.